att sitta upp i en träd. Alltså det är något som berör alla åldrar och barn och utsikten och friheten. Och när man tänker på det så hänger det ihop och blir en helhet i det hela. Det var 4 rum första året och idag har vi byggt på, så nu har vi 7 stycken. Det sista rummet, det 7th room, var det klart 2017. Men då kom Jonas Selberg och sen en god vän och spelade in en film som handlar om människors förhållande till träd. Och i den byggde han en träkoja. Det var ju en ganska enkel men väldigt vacker och sen alldeles vid älskanten. Så när vi åkte hem där så började jag fundera, alltså på denna koja. Jag kunde inte släppa den. Så då ringde jag till Jonas och frågade, kan jag få låna den kojan? Men det är ingen som kan bo inne för det finns ingen säng, sa han. Nähä, sa jag. Men 2 veckor ringde Jonas igen. Jo, jag var uppe och byggt en säng för 2. Vi la bara ut på hemsidan en länk till filmen. Mm. Och då kom det folk nästan varenda helg och skulle bo där. Och den skulle de komma från Stockholm, de kom från södra Sverige. De kom en kväll, bodde i kojan, kom åt frukost här på pensionatet, sen åkte de hem. Och när de kom på frukost på morgonen och hade bott där en natt, så var de så här. Alltså det var underbart. Det var en sån otrolig upplevelse för dem. Så det är det vi ska göra, det är ju trärum vi ska bygga. Så diskuterar vi att ska vi bygga det eller göra det här projektet, så måste vi tänka stort. Vi måste ha riktiga arkitekter, alltså vi måste göra det på riktigt. Så då var Kent på väg och skulle fiska i Ryssland. Och hade packat allting och bråttom som han hade som vanligt så i sista minuten och skriva iväg. Så han kommer in till mig, jag jobbade på pensionatet, och sa, ska jag ta med mig bilderna på träkojan? Den här gången var det bokat och 3 stycken topparkitekter från Stockholm som jag känner sedan några år tillbaka av mina fiskevänner. Så att det var väl lätt tänkt att jag kunde ta med mig tankarna där. Men så tog jag fram en kväll den här bilden på originalkojan. Vi satt runt lägerelden och spekulerade som man gör på en fiskeresa. Med lite vodka? Ja, jag tror inte, för det var nog kanske lite grann. Jag började fundera och titta på den. Den tände på direkt att det här var ju någonting som absolut lät jättekul. Och tog fram servetter och skissade här på. Så här ska man kunna göra, så här ska man kunna göra. Så det var full fart på en gång bland arkitektgruppen. Det vi sa, det måste vara trädrum som sitter levande träd. Och de ska fungera året runt i det här klimatet. Vinter, sommar, höst, regn och rusk. Och de ska vara i hög standard. Får inte se på varandras projekt. Det måste komma med egna idéer hur det ska vara. Vi gjorde ingen marknadsundersökning och testade det, de som kom att komma hit. Utan det här var så stark idé så att vi förstod, och vi förstod att de också såg att det här är så starkt. Det är ingen som har gjort det här tidigare. Så då törs man ta ett steg till då. Och sen så gick det ju så fort. Utan vi, från en dag till en annan, så började ringa folk från hela världen. Alltså det var ju en enorm stor omställning. Men när de ringer från världspressen och sen talar med pressansvarig och marknadsansvarig. Ja, frågar ju. Jag hade aldrig utsett någon sån, vi visste knappt vad det var. Man frågar ju mig en dag, can I talk to the marketing director? Jag tänkte, vem är det och vem gör det och vad gör en människa? Jag gav det till min dotter och sa, nu är du marketing director är det. Och när vi nådde ut så mycket i pressen, så det är klart de trodde att vi hade en pressavdelning och en marknadsavdelning. Mm, det var. Men alltså, vi hade ju ingenting, hon hade en telefon. Alltså. Man kan backa tillbaka. Det gick fort. Idén att träffa arkitekten 2008 i juni. 2 år senare i juli så står de 4 färdiga hotellrum här. Och vi tyckte det gick otroligt långsamt. Allting var sakta. Och men när man tittar i backspegeln från idé till färdigt hotell. Då har det gått ganska fort. Och jag tänker stoltheten, alltså jag tänker inom det att vi skapar jobb, men jag tror att våra barn är stolta.
våra barnbarn. Ja, ja, de får ju bo ett UFO. Jo, nej, men jag tror att de är det. Det är ingenting, alltså man klappas ju inte för bröstet och sa hurra vad vi gör bra, nu är vi klar. Nej, nej. Det är inte så det funkar. Nej, men det har varit en fantastisk utveckling. Och sen att vi har kunnat jobba ihop, vi har ju aldrig tidigare jobbat ihop. När vi började jobba ihop. Mm. Det är också väldigt bra gjort av jo. Det. Så att 7 stycken rum, 2 stycken bastuanläggningar och sen har vi 6 hotellrum nere på pensionatet och en fantastisk restaurang som levererar. Vi får ju se framtiden, vad som blir. Om det kommer. Vi har ju här uppe lite tankar.